Jag tror att efterfrågan på basmetaller kommer att vara enorm under de kommande åren. Både på kort sikt, för att jag tror att när Kina börjar öppna upp på allvar så kommer det att få effekt på de här redan tunna marknadsbalanserna. Och det andra för att hela den här elektrifieringsprocessen som jag tror att vi ska igenom under de kommande åren. Det kommer att kräva massor med koppar, nickel och också en hel, hel del zink.